shit, har Minipol varit här uppe? Man sitter Minipol någonstans. Nej, man ser inte dig. Nej, precis. Ja, det var någon som sa så här, han kommer hålla ett tal innan stand-up-komiker kommer, så då sänkte jag det här lite. Ja, du visste det. Ja. Jag har ju stått och kikat på alla er nu i nästan 2 timmar och tänkte, fan, men det blir nog rätt bra runt 9 så här. Och så tänkte jag, fan, det där är en jävla lirare alltså. Han har legat med någon på det här jobbet, tänkte jag. Alltså det är bara, alltså, bara by accident. Och nu är bara tjejerna tittar på varandra. Har du? Men slaget tema, hur många var det som kände så här, yeah, det blir bra. Patrik var de 2 rosa tjejerna. Men det är ju kul, alltså det blir ju någonting. Du har en guldkedja som du kanske har på dig i 40 år. Och så tänkte du, den lägger jag utanför tröjan idag. Men det är slager! Alltså lite skoputs på flinten så här. Så bättre. Alltså jag är där själv. Alltså han som sitter mitt emot, han skrattar ju så han gråter. Men han har ju också fint. Men det börjar komma, jag vet inte, jag är 47 nu. Men det börjar komma från ingenstans. Det är svårt med humor, tänk på det innan du öppnar käften. Hur fungerar din engelska idag? Bättre, nu är det några som du vet inte vad jag pratar om. Har du, vet alla? Han hade vid tillfälle suttit på någon bar eller restaurang eller någonting, så hade han sagt så här, jag ska citera här då. Excuse me, can I get a dark room? Och han ville då ha mörk rum. Minns du detta? Var du berusad eller? Om du är dålig på engelska så är det klart att du kan vara jättenykter. Nej, nej. Men vad, hur reagerar han bara, with me? Vad sa han? Ska jag säga det? Ja, säg. I'm sorry sir, but I cannot follow there, sir. Han sa det! Han bara, Lotta! Jag har paxat henne! Det får man göra om man fyllt 60. Det är alltså, ni jobbar på samma ställe. Tre gånger. Om det är passande att berätta hur många gånger ni jobbar. Vad gör du på Löfberg? Nej, nu tittar jag. Ska du buktala åt Lotta också? Så får man ge handen till någon över 60. Okej, jag tar handen! Jag tar ögonen! Lotta, okej, och han, out of home. I Stockholm kallar vi för hemlösa. Vad är out of home? Ja, men offentlig upphandling. Åt de hemlösa. Nej, jag får inte ihop det där, men det är jätteroligt att det kallas. Och så, försäljning, ännu värre, du säljer hemlösa. Vad fan? How much is you? Please, please. No, 100. I work out of homes. It's a selling division. Hur många är det som har småbarn? Och kolla de trötta händerna som kommer upp och säger, fy fan, pratat om någon nu. Fan. Det är föräldrar, det är det. Alltså, det är, alltså. Och har du också... Nej, inget barn! Här finns det ägg! Här finns det ägg! Och några singelkillar bara... Och du vet, du får plocka bort tallrikarna sen, på riktigt. Du får jättegärna göra det, om det går. Det är ingen som uppskattar dig just nu. Jag skämtar. Men Per Marcus, var sitter du någonstans? Där har vi dig. Fan, och du kändes jävligt anonym med din klädsel. Med lite grått och lite svart. Och vill du att det ska förbli så? Gärna, tackar. Jag vill inte göra med så. Jag väljer en grå kvaj idag. Inte att det bråkar med mig. Men det är slager. Ja, absolut, då är jag dörrmattan, kan det hela bli. Kan du trappa på mig? Jag vill inte ta in mig i samtal överhuvudtaget. Jag sitter gärna där jag väljer själv. Tackar. Jag har bara 2 frågor till dig. Så här, vad gör du på Löfbergs? En kort mening så här att säga. Ja,
Jag jobbar med internationella kunder. Ja, det är ju kul. Det är det. Ja, det måste vara kul. Går det bra? Thomas Andersson, var sitter du någonstans? Ja, jag är fortfarande. Alltså, jag kallar dig för Lasse och du bara, nej, han får. Och han lyfts ur, men det var ju jag glömde med Lasse. Nej, Hagen. Åh, jag hoppas så att det är du som är Lotta. Lotta Hallström, är det du då? Fan, det här blir bra. Mitt jobb är då att hitta kortet och detta är då finalen. Och lyckas vi då såklart så är det jubelapplåder och sen så tackar jag för det. Håll käften på dig.